En lång boll som Gustav Svensson omedelbart tar iväg. Ny blåvitt hörna. Kommer den här också mot första. Ja, den kommer mer mot straffpunkten till och så blir det lite rörigt. Och faktiskt någon typ av avslut. Lyckades vinna här, annars enorma problem med det. Titta på det här! Och titta på offside. Det här! Det är offside! Det är offside! Jodå, det är ett par meter på fel sida för Jalkoje. Efter någon djupledslöpning, djupledsboll. Vi kör här istället. Här kommer Peña. Här kommer de. Nanasi är en bra yta. Här borta, hur elegant som helst. Botheim 1-0. Chollis nedtagning, hur fin som helst. Och då är hemjobbet från Stryger Larsen viktigt för Malmö. Ja, verkligen. Det var ett friläge annars. Nu öppnar upp sig åt båda håll här. Botheim, Finanasi. Här är Rex. Sören Rex. Sören Rex! Sören Rex! Han gör det igen och tystar sin gamla hemmapublik. Den danska yttern, 37 år gammal, hur kyligt som helst. Och det är den kvaliteten som Blåvitt kanske har saknat. Här kom det något riktigt bra i alla fall från Mucholli. Riktigt bra, här känner vi en gamla Abner Mucholli. På bollen här. Då går Olsson iväg och då är det tomt. Var är Oskar Pettersson? Han är där. Där är bra, bra vändning. Nu har man kommit förbi första pressen. Då finns det möjlighet att sätta in bollen nu. Santos. In med bollen undan Jansson. Paulos Abraham. Paulos Abraham. Ja, han testar avslut. Mattias Johansson. Pynt. Tillbaka mot Mattias Johansson. Och vart tar den vägen? Oskar Pettersson. In här. Och det är farligt. Tali. Gör sedvanlig slalom. Då kommer Anders Christiansen bredvid. Nanasi. Christiansen! Bichesari med räddningen. Så nära är AC. Sitt första. Så Nanasi här. Ja, det är så fint spelat. Och den där bollen letar sig in i mål. Lasse Berg Jonsen via Göteborgs försvarare. 3-0 Malmö. 3 poäng till Malmö. Och publiken lämnar gamla Ullevi efter det som är ett mönsteranfall av MFF. Tinnholm till höger nu och Totali som har hört sig över till vänster och nu är han till höger också. Titta på Kiese Thelin och titta här på Tali, Tali, Tali. Vänder en gång till, vänder en gång till. Missar Christiansen Bichesari med ny räddning. Och här Stryger Larsen. Hur många skottfinter var det därifrån Tali? Det var nog någon för mycket. Det gör han. Alakim förkunnar att slutsiffrorna skrivs till IFK Göteborg 0 Malmö FF.